Ja, men vi säger välkommen till ett eh, nytt inslag i den här som brukar ha, lördagsserien. Där vi ofta har jobbat med lite korta träningstips. Och här och nu är ju tanken att vi ska gå på lite mer på djupet. Vi har fått en hel del förslag av medlemmar och andra vi har träffat under året och nu kommer vi starta som sagt och gå med ett lite längre inslag och det första vi kommer titta på nu det är ju egentligen hur ser en elitjuniors vardag ut i Golf Sverige? Och Då har vi tagit hit en gäst som ska ska få presentera sig. Yes. Och sen tänkte jag, när du har gjort det, då ska vi moderera. Så Vi tar alla de här frågorna som kom in ja. eh, i Golf i Jönköping-gruppen. Mm. Det kan säkert komma till någon nu, medan vi sitter här. men jag ja. tänker ta dem en och en. Och så får vi försöka utveckla dem, du och jag. Ja. För Helt klart är det att intresset är stort. Ja, perfekt. Ja, men du får börja, vi tar några snabba. Presentera ja. dig kort för de som tittar. Vem är du? Eh, jag heter Wilhelm Kristoffersen jag är 16 år. 16 år? Jajamän. Hur länge har du spelat golf? Det brukar vara en här typisk första fråga. Ja, jag, jag började spela golf när jag var 10 ungefär. Mm. Och idrottsbakgrund? Vad har du gjort innan? Eh, jag har både spelat fotboll och tennis och ja, prövat massa andra idrotter också. Handicap i golf? Det är ungefär som ”Vad tar du i bänkpress?” Det brukar vara en standardfråga. <laughs> ja, exakt. Ja, ett ungefär. Ett ungefär. Ja. Mm. Du är inte du från Jönköping, men du har ju varit här en hel del. Vi kommer tillbaka till det sen. Mm. Men man säger, din vardag, hur, hur ser den ut? Du bor, tränar, spelar... Ja. Ja, jag befinner mig i Kristianstad och spelar för Kristianstads Golfklubb också. Stor verksamhet där nere. En ja. av kan man säga, Sveriges mest kanske, elitinriktade verksamheter Ja, kan man säga. ja det skulle jag säga. Ja. Jönköping, vad är det som för dig hit? Ja, har, du och jag har ju tränat i ett år nu ungefär tror jag. Ja, ungefär. Ja, nästan mm. på, på dagen kanske. Ja. ja, Så det är därför jag är här. Det är därför du är här? Mm. Bra. Vi gör så här nu för er som tittar. Jag kommer göra det här så att ni ser att vi inte på något sätt missar någonting. Jag har alla frågor här. Och jag tänker att vi tar dem i tur och ordning. Mm. Vi har ju fått frågor kring allt ifrån din, vad du äter, ja. hur mycket du sover, hur mycket du tränar. Jag ska försöka moderera så att vi får ett mm. vettigt bra röd tråd här. Yes. Och jag tänker Vi börjar med Claes Olsson som ställde en vettig fråga. Om man är då 16 år i din ja. kaliber, mm. hur många timmar i veckan tränar du? Ja, Jag skulle säga att jag tränar mellan 35 och 40 timmar i veckan. 35 och 40 timmar i ja. veckan? Då kan man ju ställa det mot en vanlig golfare som säger att jag spelar nio hål. Det är ganska stor skillnad. Ja. Men klart nu är det elitidrott också. Ja, säkert. Följdfråga på er då, spelsäsong kontra vinter. Alltså om vi ja. säger nu att nu går vi in i en period, det är ja, första, eller andra, ja, första oktober idag. Ja. Och vi har kanske fyra, fem månader. Så ser, är det ungefär lika mycket träning året runt? Nej, det är lite lugnare på vintersäsongen. Mm. Och då fokuserar jag på lite andra saker också än på sommarsäsongen, när det är tävlingar. Okej, okay, okej. Okay. Vi hoppar vidare. Vi tar, Olle Burström ställer en intressant fråga. Vad ser, det blir då Ville här, för mål framför sig? vi tar både då träning och spel, alltså, mm. vad, vad är det som ligger framför dig? Jo men Just nu går jag på gymnasiet första året och jag går nio i Kristianstad. Och nio för de som tittar, vad är det? Alltså ett... Nationellt idrottsprogram. Det man kallar för golfgymnasium mm. i, i folkmun. Ja. Mm. Och sen efter det så skulle jag vilja åka till college och sen senare ta den vägen ut på toren. Det, det är drömmen. Mm. Nu kanske många tror att du slutar säsongen, men jag vet att du ska vidare ner och spela i Spanien. här nu. Mm. Ja. Lite kortast, för det är lite, kanske inte så här jättevanligt. Vad, vad är det för Nej. någonting? Ja, det, det kallas för Global Junior Golf. Då. Då jag kan vara spela runt om i världen på olika tävlingar ut och pröva nya utmaningar. Ja. Mm. Jag tänker landslag? Har du haft några landslagsuppdrag hittills? Nej, inte än? inga. Jag har varit med på första lägret. Så superkamp. Superkamp. Det är som du kallar förberedande läge. Ja. Va? Så att du är precis och naggar? På, på gränsen. Ja. Eh, vi tar Willem Monnier, god vän och kollega i, eller på Bråviken. Han ställer en fråga så här. Hur många tävlingar planerar du att spela under en säsong? Om vi börjar där. Alltså mm. hur, hur ser det ut? Ja, jag, kan, jag kan nog inte svara på direkt antal. Ja. Eh, så här. Men eh, jag skulle vilja tävla så mycket som möjligt. Eh, självklart inte för mycket så det blir tre-fyra tävlingar. Det är, det är för mycket på en vecka. Men, eh, ja, men runt en gång i veckan så att det blir mer än vana att tävla tycker jag. Det är för de som tittar då, jag tänker, om man är nu, elitsatsande mm. eller kanske man vill som junior bli elit och komma upp om man ja. är 10, 11, 12, 13 mm. år. När ni åker och tävlar det är det ju inte bara en 18-håls eller 9 -håls -runda, utan hur, hur ser en typisk tävling ut? Jo, men ofta så är det inspel först ena dagen mm. och sen så brukar jag spela 36 hål första dagen på tävling och 18 andra dagen. Så det är rätt tufft. Det är lite skillnad mot en traditionell golftävling. Mm. Det här kanske vi får ta tillsammans, men Willes följdfråga. Hur mycket tränar du procentuellt på olika delar i spelet? Han har listat upp puttning, ranch, typ teknik mm. kontra skills. och Skills kanske vi ska utveckla, det är förmåga kanske att slå specifik klubba mot ett ja. specifikt mål. Ja. Och teknik tror jag han menar liksom, när du tränar på din svingteknik. Mm. Jag tolkar frågan så. Ja. Och spel. Har du någon uppfattning där? Alltså för det finns ju olika, En del vill ju föra väldigt noggranna träningsdagböcker. Ja. Vissa, ni ju vet ju, har ju krav på att man skriver träningsdagbok. Mm. Och vissa vill ta det lite mer för ja. stunden. Hur, vilken mm. typ av Jo, men jag har definitivt en träningsdagbok. Mm. Men jag kan inte svara på hur många procent jag lägger på de olika delarna. Nej. Men det kan jag svara på är att jag lägger mycket tid på puttning. Ja. För det, det räddar mycket av skåren om du har en dålig dag. Man kan kan väl säga att, ja, du kan ju berätta. att... ju Jag vet att ni har gjort någon liten variant på, på där du bor. För att Ni har utrymme, du har byggt ja. någon form av är det träningsstudio. Alltså, du, berätta lite om det, för det är ganska häftigt kan jag tänka mig. Som... Ja. Ja, jag då har byggt en så kallad hemmastudio då, kanske. Ja. Eh, där jag kan stå och slå allting från wedge till driver. Eh. Och du är alltså inne mot nät då, kan ja. säga. så du kan ja, stå där året runt egentligen. Ja. Mm. Så Det är perfekt om jag har mycket plugg i skolan till exempel så kan jag mm. stå där på kvällen om jag inte hinner till golfbanan. Det är ju smart. Mm. Det är kanske något vi skulle rekommendera till många som tittar. Har du möjlighet eller ha ett utrymme, sätta upp ett nät, kanske inte behöva fulla slag. Nej. Men kan den vanliga golfaren träna lite mer varje dag tror jag skulle vara jättenyttigt. Oh, yeah. Vi fortsätter. Eh, där. Vi har eh, ska se vad vi hade honom. Daniel Renkrona, kollega till mig på Jönköping, här, grannklubben och mm. golfgymnasiet. Jätteduktig kille, duktig tränare. Hur viktigt är det att sätta bra rätt grunder i tidig ålder? Specificera gärna vilka grunder som är i takt med att junioren utvecklas fysiskt. Det får vi kanske ta i, tillsammans också. Ja. Eh, om vi börjar när du började spela golf, 16 minus 5, då är vi ner på 11. Var, ja. Vad fick du för instruktioner? Alltså, eh. Eller är du självlärd om vi börjar där? Nej, jag är inte självlärd. Utan, eh, jag har haft eh, tränare hela tiden. Ja. Hela tiden. Där, lite, lite gruppträningar och mm. annat från början. Det kan man säga. Nu känner jag ju ditt tränarnätverk på Kristianstad väldigt ja. väl, med Sara mm. framförallt. Då, i, ja. Och Det såg man väldigt väl när du kom till mig för ett år sedan att du var ju väldigt, väldigt bra skolad tidigt. Mm. Och för er som tittar då kan man säga att det är framför allt bra med grepp, uppställning, Alltså bra träningsrutiner överlag, både vad gäller teknik och hur du tränar. Mm. Så att det, det, det ser man ju direkt. Va? Ja. Och det är väl något jag skulle skicka med till dig som kanske tittar och är junior, 12, 13, 14 år, se till att tidigt skaffa dig bra grunder. Sen är det klart, det är ju svårt. Nu har vi kört det ett år ja. och eh, vi kommer in på den fysiska biten strax, så ska vi utveckla det. Men jag kan inte svara exakt på vad som utvecklas. Men det jag kan se som en fara idag, är att många försöker träna fart och slå långt innan kroppen är förberedd för det. Det, det är väl ja. det, det är någonting jag skulle kunna se som en liten trend. Men pennen ja. slår ju lite så här hela tiden. Och sen tror jag du var inne på, att ha en koll och en förståelse på hur spelet ser ut. Så att hur mycket procentuellt av min totala spel, eller de olika slagen, ska jag lägga på träning? Mm. Du sa att du tränar mycket puttning och då kanske mm. de som tittar är intresserade av tränar du mycket sådana här korta puttar? Nej, jag tränar mer längdkänsla. Ja. Mm. Och varför tränar vi inte sådana här korta puttar? Jo, det är för att de sätter, de sätter du ändå va? Mm. Så Där tror jag också är en skillnad mot många vanliga golfare att de kanske inte tränar på riktigt relevanta saker. Va? Det kan ju vara för kommande, ett kommande inslag. Exakt. Vi rullar på. Vi har Jonas Jonasson, också en god vän till oss. Ja. Eh, Jonas är ju din fystränare mm. nere på Elitcenter i Malmö. Ja. Kan vi rekommendera att gå in och titta på elitcenter.se? Top-notch. Han ställer en fråga så här, jag tror den kanske både till dig och till mig, men jag tycker mm. vi lyfter den. Hur ser ni till vikten av ett holistiskt tänk? Holistiskt, vi kan tänka oss en helhet, mm. enkelt översatt. Gällande kostsam träning, socialt för dessa elitjuniorer, jag läser till här. Mm. Hur applicerar ni detta? Om vi börjar med dig, du har ju varit på Supercamp och som ja. är snäppet under. Vad, mm. Om du skulle börja själv? Ja, eh, jo, där blev vi visade då ett, eh, om man tänker sig ett hjul, så har mm. det fem delar. Och för att det här hjulet ska rulla så måste det vara ja, ganska jämnt i alla fall. Och de fem delarna då var fysiskt, Aha. mentalt, socialt, strategiskt och tekniskt. Ska vi ta dem igen? För Det kan vara intressant för de som tittar. Vi har, mm. alltså, vi har med det sociala. Ja. Då kan man ju dela, det ligger en jäkla massa saker där. Sen hade du det mentala, mm. Mm. det spelstrategiska, mm. du har det fysiska och det tekniska. Ja. Tycker det tycker jag är intressant som du sa att om någon del av de här och kajkar ur och rullar inte hjulet framåt. För det är ju egentligen du som spelar som är i mitten, exactly. så tolkar jag det. Va? Yeah. Och det är klart att vi skulle kunna gå ännu djupare in i detta men jag tror att för att svara på Jonas fråga, med jag tar från en tränarperspektiv så mm. tror jag det är viktigt att man förstår alla delar. Sen kanske man inte kan vara expert på allting, Nej. det tror jag är svårt att kräva. Okay. Och jag tror att under varje sån här kan man lägga in vissa underdelar exempelvis utrustning under teknik som har stor mm. påverkan. Ja. Eh, kosten under fysik. Som alltså det, det går att gå jätte, jätte djupt på det. Va? Mm. Jag tycker det är ju väldigt kul att se hur ni jobbar med det redan på Supercamp. Ja. Mm. Men eh, om vi säger så här då. Om du tar eh, 35-40 timmar i veckan, planering mm. då? Jo, men jag brukar sätta mig eh, varje söndag mm. innan veckan börjar då så gör jag en ungefärlig plan var jag, hur mycket jag har i skolan. Mm. För det är ändå skolan som går först. Mm. Och sen utifrån det så stödjer jag min träning. Intressant. Vi ska spinna vidare på hans fråga här. Eh, kost, när du börjar jobba med Jonas då på ja. fysen. Mm. och vi kan Då pratar vi om Jonas Jonasson är på Elitcenter i Malmö som får säga är ju en fantastisk fysstränare. Ja. Mm. Vad har, har ändrat någonting där? Jag när du kommer till honom, då. Vad, hur, hur ser den approachen ut? Jo men det är... Det som vi har pratat mycket om är att eh, äta mer protein överlag. Eh, och detta är väl lite individanpassat då kanske. Förmodligen utifrån dig då mm. och inte för alla göra, utan Han har säkert gjort vissa ja, tester exakt. kan jag tänka, metaboliska. Mm. Ja, ja. Eh, det har jag, så jag har ändrat min kost en del ja. och jag även börjat äta mer mat. För, mer mängd mat? Ja, för, för att gå upp i massa. Bra, mm. intressant. När det gäller fysiska träningen då? För det är ju lätt att säga att man tränar fys. Då, ja. men vad, jag har ju sett dina program, jag vet ungefär. Men de som tittar som kanske tänker att det bara gå in i gymmet och lyfta lite skrot? Eller hur? Nej, nej, inte riktigt. Det är inte riktigt så det funkar? Nej, i alla fall inte för att få ut det i golfsvingen. Nej. Eh, nej, så jag, jag stretchar väldigt mycket. Eh, gör jag. Mm. Och Det är väl både för att undvika skador vad är mycket då? För de som tittar de kanske tänker mycket i två gånger i veckan. Nej, jag stretchar alltså, jag... fem gånger i veckan. Fem gånger i veckan? Mm. Och då har jag en eh, stretch på fem övningar som jag gör. Det är väl en bra grej att ta med från de mm. som tittar. Att ha några få små grejer som man gör ofta. Då blir det ofta helheten väldigt, väldigt bra. Ja. Mm. Då har vi... Vi fortsätter på det temat här. Vi har eh, Göran Stenholm som skriver “Hur ser man på kost?” Lite har du snackat om det innan. Mm. Eh, “Gäller även under spel?” som vi tar under en golfrunda då? Ja. Om vi säger att det är tävling då, ja. så brukar jag satsa på en banan varje nio hål. Och en proteinbar ungefär på 18 hål också. Och sen dricker jag vatten. Ibland okay. om jag känner att nivån dippar lite i energi mm. så kan jag ta lite nötter också. Det är ungefär det jag äter. Vi hade någon här som jag tappade min fusklapp, den åkte ner där. Vi gör så här. Eh, vi var inne och pratade, någon hade här på Messenger. What's in the bag? WITB, what's in the bag? Ja. Eh, vi ska inte gråta för mycket Nej. Eva, men vet, vi har ju kopplat in en kille som heter Mattias Jälver mm. som är tightlist specialist ja. nere på PGA national. Ja. Så du har varit med mig hos honom. Mm. Eh, vi kollade över dina klubbar, någonting där som du känner du vill Jo men det är det här, eh, om någonting så skulle jag vilja ta med att eh, kolla era wedgar ofta. Ja. Eh, för eh, Både loft och lie kan ändras beroende på hur mycket du tränar och även skårarna då. Att de slits ofta. Jag tänker på en grej, nu sitter jag väldigt lämpligt här. Du har ja. två stycken 58 graders wedgar. Ja. Jag vet inte om det här syns på, på kameran men jag försöker göra så här så kanske vi kameraman kan zooma in. Och varför har du då två stycken? Jo, det är då för att eh, den ena använder jag när jag tränar. Eh, och framförallt i bunkern. Och sen eh, här är spelwedgen. Mm. Så det innebär att du sliter ett antal sådana här på per ett år? år. Ja. Som jag ni har i ganska mycket sandjord. det kan tänka att det sliter ja. en hel och den slår säkert Exakt. i bunker också. Ja. Så att ta med det, kolla över era wedges, Dels om det är någon vettig yta kvar på dem, det mm. påverkar ju spinnen mycket i bollen. Ja. Och kanske också kolla över att man har den loft och lie som man behöver. Mm. Bra, kanske kan komma ett kommande inslag här med uh, lite mer vad du har i bagen. Det skulle man kunna prata jättemycket om. Mm. Golftekniken, vi tar det som avslutning här. Det här ska inte handla så mycket om teknik, det här Nej. handlar mer om dig. Men mm. vi var inne på det här med teknik, du har ställt en del frågor till mig. Ja. Fart, var... de som tittar nu då. De, många har ju provat i Trackman, de vet ungefär var de ligger med driven. Mm. Om vi säger så här, vad, club speed alltså fart i klubba och fart i boll. Var ligger du ungefär idag som 16-åring? Eh, I en tävlingssving vad man ska säga som jag inte maxar då, mm. så har jag ungefär 106 miles per hour i club speed. Och bollspeed, har vi någonstans 155-156 mm. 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 ja. ungefär. Och hur långt flyger du då driven? För det är det som alla vill veta. Ja. Eh, jag, jag räknar med 2.25 ungefär. I Ja och sen har vi då en rollout till kanske 2,45-2,40 ja. beroende på hur det ser ut mm. underlaget. Om vi tänker framåt nu då, vad, vad tror du att vi måste upp i? Ja, jag tror nog eh, efter vintern att vi måste upp i 112 kanske. Så fem 6 miles den här vintern? Mm. Och innan vi ska ut kanske på de större, större arenorna så kanske vi måste upp mot 125? Det ja. kanske till och med att vi måste upp mot 130 nu? Så om... Kan det du ska vara som bäst kanske om tio år. Mm. Och det, vi vet ju inte än hur det kommer att se ut, men vi kan ju se att det är en trend att det går åt det hållet i alla fall. Sen måste man givetvis ha bollen i spel. Det, det är självklart. Va? Mm. Men det, att det ändras, gör det göra ja. det. Det här blev ju en, som sagt ett nytt inslag med mycket information. Jag tycker ja. att vi fick med väldigt, väldigt mycket. Och jag tror vi skulle säkert kunna ha lagt in ännu mer. Men jag känns som att vi har fått en, en bra bild. Mm. lite grann av hur det är för en 16-åring idag som elitsatsar. Mm. Vi pratar alltifrån skola, golfgymnasiet, träningsmängd, vad du käkar, fys. Och jag hoppas att om du är nu en junior, kille eller tjej, i kanske några år yngre än Ville, se det här som en liten inspiration. Kolla igenom filmen. Och, eh, om du fick välja någon förebild som du har haft, kan du, kan, finns det någon? Vi tar det som avslutning. Eller har du någon förebild ute idag? Ja, jag gillar Justin Thomas. Justin Thomas. Mm. Vad är det som är så bra med han då? Eh, Jag tycker det, det som tyder på en bra hjärnspelare enligt mig är om man slår långa hjärnor bra. Det, det gör han enligt mig. Ja, så det, det kan man ju inte snacka bort. Nej, nej. så det, bra. det Tusen tack för att du tog dig tid. Nu ska ja. vi träna några timmar här också. Jajamän. Och Hoppas nu att du som tittar ska uppskatta de här nya inslagen så säger vi på återseende här med Nya träningstips, förhoppningsvis redan nästa lördag.